Tjena i, i världen. Det här är faktiskt sista inlägget som vi gör här på youtube.com snedstreck recension. Och då tänker ju ni, nej ska ni sluta göra innebandyrecensioner? Nej, det ska vi inte göra. Vi kommer fortsätta, vi kommer pumpa lite hårdare, det var dåligt det sista. Men vi kommer bara ha en YouTube-kanal, youtube.com snedstreck klubbhuset tv. Så att jag hoppas att alla ni som prenumererar på den här YouTube-kanalen klubbhuset recension att ni hoppar in på vår andra klubbhus-tv och börjar prenumerera där istället. För att det är där vi kommer släppa alla recensioner, alla inspirationsfilmer, alla dokumentärer, allting, allt på samma ställe. Det kommer bli bättre. Vi ses där.